Det är 90-tal. Det är skymningsland. Jag heter Lennart Jäkel. Ska vi leka sanning eller konka? Ja. Okej. Säg då. Vadå? Sanning eller konka? Okej, sanning. Är du kär i Ludde? Nej. Okej, då väljer jag konka. Du ska gå och städa och bädda i min och pappas säng. Ha! Dylan hade kört i över 16 timmar. Från Malmö och norrut. Genom sommarens Sverige. Ängar, åkrar, byar, småstäder och tomma vägar. Tätt inramade av ljusgröna träd. Hon hade stannat och vevat ner fönstren när solen stekt på. Stannat och vevat upp dem igen när regnet vräkt ner över vägarna. Hela färden upp lyssnade hon på Bob Dylan för att skapa barndomsstämning. Hennes far hade älskat Bob Dylan och därför hette hon som hon hette. Nu var hon på väg till Mercedes, sin kusin som hon inte träffat sedan den där vinternatten för 21 år sedan, då när Dylans pappa hade stormat in i hennes sovrum. Vakna! Vi måste härifrån! Dylan hade sedan fått skynda sig upp ur sängen och hon hade bara fått med sig sina allra viktigaste saker. Dagboken, den stickade blå tröjan med hål i, fickkniven och nallen, även om hon hade börjat känna sig för gammal för den som nybliven tonåring. Hemmet de lämnade var en typisk röd stuga med vita fönsterluckor, lik många andra stugor i trakten. Stugan låg på hennes farbror Lars tomt i en ödsligare del vid kusten utanför Luleå. På samma tomt fanns ett hus till, den platta, fyrkantiga vita betongvillan som farbror Lars och hans dotter Mercedes bodde i. Ingenstans i trakterna fanns det något liknande. Villan liknade något grekiskt hus från resebroschyrerna Dylan brukade bläddra i för att drömma sig bort från verkligheten. Dylans pappa hade sina brister han också, men han var aldrig våldsam mot henne. Ibland hamnade han och farbror Lars i konflikt. Då sov Dylan och Mercedes alltid i samma säng. Dylan mindes barndomstomten som enorm. Äppelträd, vinbärsbuskar, en stor grön gräsmatta med en inhägnad del där kaninerna vistades. Farbror Lars var kaninuppfödare. På vintrarna brukade han hålla kaninerna inburade i källaren. Han har tappat det. När Dylan den där natten hade klivit ut ur stugan och in i snön med sina saker i en plastpåse hade farbror Lars stått på verandan framför sin vita betongvilla i bara morgonrock med geväret i högsta hugg medan han vrålade. Stick då för helvete innan jag skjuter dig! Jag skjuter dig vägen på! Dylan mindes att allt hade börjat med att hennes pappa hade gått till källaren hos farbror Lars för att hämta en bultsax. Ingenting annat än en trasmatta under knäna. Det var allt hon någonsin fick veta. Vi ska inte prata om honom mer. Han är sjuk. Han är så sjuk. Det var 21 år sedan och Dylan var nu 35. Hennes pappa var död sedan länge. Själv hade hon varit sjukskriven de senaste 3 åren. Hon hade förlorat alla vänner. Ingen mäktade med en deprimerad människa utan pengar. Och när lokalkrogen i Sofielund hade stängt ner, där hon brukade pladdra med andra deprimerade utan pengar, fanns det inget som höll henne kvar i stan. Nu ville Dylan hitta tillbaka till sin kusin, till Mercedes. Mercedes bodde kvar på den gamla barndomstomten i den vita betongvillan och hade tagit över pappans kaninfarm.
Mercedes hade låtit förvånad, förändrad och lite förskräckt när Dylan frågade om hon fick hälsa på. Men till slut hade hon gått med på att låta Dylan bo där ett tag. Hon kunde ju hjälpa till med kaninerna och skötseln av tomten. Dylan blickade ut genom vindrutan och mindes Mercedes stora gröna ögon. Hur hon hade följt bilen med blicken när Dylan och hennes pappa gav sig av. Hon mindes Mercedes ansiktsuttryck. Ihåligt. Så som bara en övergiven människa kan se ut. Och nu var Mercedes pappa också död. Ja, han föll i älven när han skulle fiska. Dylan undrade om Mercedes visste vad Dylans pappa hade sett där nere i källaren. Men hon skulle aldrig fråga. Dylan tittade ut genom bilfönstret. Allt såg likadant ut, men ändå inte. På tomten fanns 5 hundkojor målade i vitt. Vid varje hundkoja var en kamphund fastkedjad. På verandan till den vita betongvillan, som inte längre var lika vit, stod Mercedes med ett gevär. Som i en iscensättning av Dylans sista minne från barndomens tomt. Dylan lät blicken vandra över den vita villan. Från taket hängde stora krokar i rostigt järn. Och i krokarna hängde besynnerliga ting. En machete, ett nät, en stålkrok med handtag, en yxa. Mercedes tog 2 steg fram och sköt ett skott i luften. När hon mötte Dylans skräckslagna blick skrattade hon och pekade mot hundarna. De hade slutat skälla. Mercedes såg förändrad ut, men ändå inte. Vuxen, men ändå barnslig. Håret var längre, ögonen lika gröna. Kroppen hade gått från flickspenslig till vuxenrund. Dylan parkerade utanför staketet som stod högt runt om de båda husen och det höga vilda gräset i trädgården. Mercedes klev ner från verandan, kastade geväret i det oklippta vildvuxna gräset och raskade rakt fram mot staketgrinden och öppnade den. Samtidigt som Dylan klev ut ur sin risiga bil, en orange-röd Volvo 240, årsmodell 84. Det var några dagar kvar till midsommar. Kvällen var ljus som på dagen och ljummen. Mercedes gröna ögon stirrade rakt in i Dylans blå. Dylan sträckte fram armarna för att ge Mercedes en kram. Mercedes ryggade tillbaka. Jag är bara där, de skyddar mig från inkräktare, men om de inte var fastkedjade, då skulle det bli blodbad. Hon kunde tänka sig det, för överallt skuttade små kaniner omkring i gräset. Hon försökte undvika att trampa på någon. Mercedes höll upp dörren till den vita villan. Dylan klev in. Det luktade kanin, kaninfoder och kaninbajs. Allt doftade och såg precis likadant ut som när de var barn. I köket stod en gryta på spisen. Mercedes tog fram en skål ur skåpet och slevade upp en rejäl portion. Dylan log när hon tog emot skålen. Ja, det är mycket jag har lärt mig. Jag är i princip självförsörjande här. Mercedes hällde upp en skål till sig själv. Kusinerna åt i tystnad. Mercedes var lika fåordig som förr. 21 år sedan sist de delade plats vid bordet. Grytan var god, mustig och välkryddad. Och Dylan undrade vad det var för kött. Fryst kött. Hennes kusin pekade mot ett inramat stycke tyg med broderad text. Den är bra den där. I matbordet det. Käften bara till för att äta med. Fryst kött.
Det smakade inte som något annat kött Dylan ätit förr. Mercedes hämtade sängkläder och de gick över till den röda stugan. Här doftade det inte som förr, utan som i den vita betongvillan. Kanin, kaninfoder, kaninbajs. Det kan ju väder om du vill. Mercedes hade gjort om stora rummet till ett kaninstall. Där bodde de yngsta. Det var de kaninerna som Dylan nu skulle se efter. På övervåningen stod hennes flickrum orört. Ja, jag har nog inte varit här sen du försvann. Bob Dylan-affischen som Dylans pappa hade hängt över sängen en gång i tiden hängde fortfarande kvar. Det ser likt. Det gula överkastet hade blekts av solens strålar. Det luktade unket. Den gamla kassettbandspelaren stod kvar i fönstret. Dylan sa något om att det blev ju bråttom den där gången. Mercedes tittade ut genom fönstret. Hon verkade inte ens reagera. Hon la ner sängkläderna på sängen, nickade till Dylan och lämnade rummet utan ett ord. Dylan sopade golvet och bäddade. Så mindes hon sina lådor. Låg de kvar under sängen? De tre lådorna som hennes pappa hade hjälpt henne att snickra ihop. Hon satte sig på knä och såg efter. Där låg de, minsann, lådorna. Med kassettbanden som hon brukade spela in sig själv på. Och Mercedes. När de lekte sanning eller konsekvens utan att Mercedes visste om det. Dylan la kassetterna på fönsterbrädan. När hon kröp ner mellan lakanen löpte rysningar längs hela kroppen. Hon ruskade på sig och blundade hårt. Dylan klev ner för källartrappan i den vita betongvillan. Den tunga dörren till källarutrymmet var stängd. Hon lyssnade. Det hördes ljud från andra sidan. Hon vaknade med ett ryck. Klockradion visade 06.05. Hon gick upp och öppnade. Mercedes hade ställt en skål med fil och flingor, toppad med smultron, just utanför dörren. Dylan tog med skålen och gick ner till köket. Satte sig vid det runda teakbordet som hennes pappa hade köpt på loppis 1970, då hon ingen längre ville ha teakmöbler. Kaninerna rafsade. Och genom fönstret såg hon Mercedes sitta mitt bland sina många kaniner ute på gräsmattan. Hon hade tre stycken i knät och såg lycklig ut när hon klappade dem alldeles ömsint. Snart var det midsommar. De kunde kanske göra lite mysigt i den försummade trädgården. Äppelträden stod stadigt kvar, men päronträdet hade huggits ned. När Dylan klev ut ur sin stuga tänkte hon att hon kunde börja med att klippa gräset. Mercedes humör växlade snabbt. Dylan såg på medan hon gick från hund till hund och tryckte in dem i sina kojor med handen hårt på deras huvuden. Hundarnas skall övergick i kvidande, ömkande ljud som om de vädjade för sina liv. Vet du, jag har lite att fixa här. Kan inte du ta en promenad till älven eller något? Stigen genom skogen är fortfarande kvar. Dylan klev över grenar och stenar, mossa och lav. När hon nådde vattnet tog hon av sig skorna och doppade fötterna. Det var så skönt. Allt var så fridfullt. Ända tills magen började kurra. Då vände hon tillbaka till tomten. Ute på gården syntes ingen till. Dylan gick en tur runt det vita huset, ropade efter Mercedes men fick inget svar. Hon gav upp och klev in genom dörren till den vita betongvillan för att ta lite rester av grytan. Sen bestämde hon sig för att ta tag i att klippa gräset. Hon letade ut i skjulet i trädgården där papporna brukade såga ved och bygga möbler, men där fanns ingen gräsklippare. Däremot såg hon ett nytt bord. Ett rött bord. Ett slaktbord, tänkte hon. Det såg ut så. Som ett slaktbord.
en slaktbänk. Dillan letade i den röda stugan, inte där heller. Hon tog ett varv i den vita villan, ingen gräsklippare där. Källaren, såklart. Gräsklipparen måste vara i källaren. Hon tog försiktiga steg nedför trappan. Hon ryste till. Dörren såg lika tung ut nu som den gjorde när hon var barn. Vad hade hänt där nere? Och var det något som lät där inifrån nu? Nästan som... Dillan skakade på huvudet. Det måste vara fantasierna som gick för långt. Hon tryckte försiktigt ner handtaget och öppnade dörren på glänt. Det första som slog henne var stanken, rakt mot ansiktet. Det stank kanin, kaninfoder, kaninbajs, men också blod och svett. Och ljudet, det hördes högre. Så hon tvekade att skjuta upp dörren. Hon lutade istället ansiktet in mot dörrspringan och blev tvungen att blinka om och om igen. Där inne, på en stol, satt Mercedes med benen brett isär. Överallt omkring henne, kopulerande kaniner, utsläppta ur sina burar. Mercedes la inte märke till Dillan eftersom hon blundade med huvudet bakåt och stönade. Hon satt på en stol och onanerade häftigt. Ena handen mot sitt kön, andra på en kanin som satt på hennes lår med flera kaniner knullande omkring sig, utspridda i rummet. Fötterna spjärnade mot trasmattan och vid vart och ett av sina smalben hade hon en juckande kanin. Stönen stegrades och så kom Mercedes till slut. Skakade kraftigt i hela kroppen, råkade sparka till en kanin som kvidande skuttade bort. Dillan visste innerst inne att hon borde stänga dörren och gå. Men hon stod helt still i dörröppningen. Mercedes plockade upp kaninen från sitt knä, kelade med den, pussade på den och så tittade hon upp och såg rakt mot Dillan. Det skrattande ansiktet stelnade. Ögonen spärrades upp. Din jävel! Varningsklockorna ringde. Mercedes var farbror Lars dotter. Mercedes hade ett gevär. Dillan släppte den tunga dörren som gick igen med en smäll i samma sekund som Mercedes ställde sig upp. Och trots att Dillan var halvvägs upp för trappan hörde hon vrålen, skriken, de djuriska lätena från källaren, stolen som välte, kaninerna som kved. Med andan i halsen sprang hon över gården medan hundarnas skall ekade över hela området, över den darrande skogen. Hon rusade in i den röda stugan. Hon tänkte att där kunde hon hålla sig trygg, vänta på att Mercedes skulle lugna ner sig. Hon kunde förklara för henne sen att det är lugnt, hon skulle aldrig döma henne. Hon skulle ju bara ner dit för att hämta gräsklipparen. Från fönstret kunde hon se nästan hela trädgården, den vita betongvillan och redskapsskjulet med slaktbänken. Mercedes gick runt i cirklar på gräsmattan. Hon kastade sig gråtande i gräset medan kaninerna skuttade omkring henne som om hon vore Alice i underlandet. Mercedes låg där och hulkade och kaninerna kröp tätt in till hennes kropp. Dillan stod i fönstret lika fastfrusen som nyss i dörröppningen till källaren utan en aning om hur lång tid som passerade. Så blev Mercedes alldeles stum. Hon satte sig upp i gräset. Det där skrattet. Som när hon berättade för Dillan att farbror Lars hade drunknat i älven.
Det sög till i magen på Dylan när tanken slog henne. Tänk om farbror Lars inte alls drunknade i älven. Tänk om det var... Det var någonting som inte stämde med Mercedes. Självförsörjande. Slaktbänk. Vad är det för kött? Fryst kött. Dylan hade inte berättat för någon att hon skulle hit. Mercedes lyfte upp en av kaninerna och kysste den. Många kyssar över hela kaninens vita päls. Hon slutade skratta och stilla tårar föll ner för hennes kinder. Hon klappade och kysste den söta vita kaninen. Dylan följde kusinen med blicken när Mercedes reste sig upp med kaninen hårt hållen under högra armen och gick mot skjulet. Vad skulle hon in i skjulet att göra? Hämta sitt gevär. Tänkte hon skjuta Dylan nu? Dylan måste bort härifrån. Hon skyndade in till sitt rum och samlade ihop sina saker. Hon stannade till i dörröppningen, vände sig om in mot rummet för att se om det var något hon ville ha med sig härifrån. Som hon inte hade hunnit få med sig den där vinternatten när hennes pappa stormade in i rummet och beordrade henne att skynda. Då fick hon syn på trälådorna med kassettbanden i fönstret. Dylan tog med sig sin ryggsäck och så grep hon tag i lådorna, höll dem med båda händerna, staplade på varandra. Hon skyndade nu, precis som då, den där vinternatten för 21 år sedan. Mercedes stod där nere i gräset med något vitt och bylsigt hängande i högra handen. Hon vände sig om mot den röda stugan och blickade upp mot Dylan som stod i fönstret igen, nu med ryggsäcken på ryggen och trälådorna staplade i händerna. Mercedes höll upp den vita kaninen mot Dylan som ett hån. Hennes stora, gröna ögon fixerade sig i Dylans blå och ansiktsuttrycket var lika ihåligt som då. Titta jävligt noga nu! Ser du det, jävel? Mercedes plockade ner yxan som hängde från en av de rostiga järnkrokarna, som om hon hade gjort samma sak 1000 gånger för. Dylan ryckte till och blev varse om vad hon egentligen borde göra. Ta sig härifrån. Hon sprang ner för trapporna. Och när hon klev ut från den röda stugan såg hon Mercedes vid det röda slaktbordet med yxan i högsta hugg. Dylan hann knappt blinka innan Mercedes drämde till yxan mot den vita kaninen. Dylan svalde chocken och rörde sig snabbt över gräsmattan, ut genom staketet, mot sin risiga bil. Hon drog fram bilnycklarna i fickan. Händerna skakade så hårt att hon knappt fick in nycklarna i billåset för att öppna. Svetten rann. Till slut gick det. Hon kastade in ryggsäcken i baksätet och la trälådorna på passagerarsätet. Sen slängde hon sig in i bilen, låste alla dörrarna och startade. Många timmar senare stannade Dylan vid en bensinmack. Första stoppet sen avfärd. Hon tankade bilen och sen gick hon in på macken för att betala. Hon köpte en varmkorv, en kopp kaffe, en banan, en flaska vatten och ett paket cigaretter, trots att hon hade slutat röka för länge sedan. Hon rökte 3 cigaretter på parkeringen. Sen öppnade hon en av sina lådor och tog fram ett band. På kassetten stod det 1972. Det var inspelat för 23 år sedan. Hon var 12 då. Dylan stoppade in det i bilens kassettspelare. Hon hörde sin egen röst. Jag vågar inte, men jag säger sanning. Och så. Okej, sanning. Mercedes röst. Brukar du och din pappa leka nakenlekar? Du har hört Skymningsland,
Sanning och konsekvens av Arazu Arif. Och jag heter Lennart Jäkel. Vi hörs. I rollerna: Charlotte Lindmark, Carl-Axel Andersson, Lars Vega och Hedvig och Sigrid Runeberg. Ljud: Kalle Andersson. Vignett och stämningsmusik: Christer Linder. Dramaturg: Magnus Lindman. Produktion: Magnus Berg. Och regi: Lars Vega. Skymningsland görs av Sveriges Radiodrama.